Går vi vidare med avtalsbrottet dröjsmål och vi tittar alltså på näringsidkarens dröjsmål. Vi tittade i den förra delen på begreppet dröjsmål, alltså när dröjsmål uppstår. Vi kommer nu titta på vilka påföljder som konsumenten kan kräva när näringsidkaren är i dröjsmål. För det första så kan konsumenten hålla inne betalning. Det här framgår av tredje kapitlets andra till tredje paragrafer, betyder det när vi skriver så här. I konsumentköplag då förstås. Och hålla inne betalning, det är precis vad det låter. Har jag inte betalt fullt ut för varan som jag har köpt, då behöver jag inte betala förrän jag får den. Och här är det ju då viktigt att tänka på vad du har kommit överens med näringsidkaren om. Det är klart att om ni kommer överens om att du ska betala fullt redan vid avtalets ingående, ja då är det ju du som begår ett avtalsbrott om du inte betalar direkt. Men om ni har kommit överens om att du inte behöver betala ännu, då kan du välja att avstå från att betala fram tills dess att säljaren inte längre är i dröjsmål. Det är det som det här betyder med hålla inne betalning. Om det är så att man har betalt fullt, eller om man också vill kräva något annat faktiskt. Det är nog ganska vanligt att man betalar fullpris på en gång, även om man inte får varan på en gång. Så. Och då faller ju det här med hålla inne betalning. Men då kan man kräva något av följande då. Antingen så kan man kräva att köpet fullgörs, och det här är min rekommendation att man alltid gör först. Om man själv vill stå fast vid avtalet, alltså man fortfarande vill ha den här varan, då ska man kontakta säljaren och påtala att nu är du i dröjsmål och jag kräver att köpet fullgörs. Det betyder alltså att alla förpliktelser ska bestå. Du ska få din vara. Näringsidkaren ska såklart få sina pengar. Om den inte redan har fått det sen då när du har fått varan såklart. Men det här är, det kan låta lite, ska man säga, onödigt. Det är väl klart att de flesta vill stå fast vid sitt avtal när säljaren är i dröjsmål. Men det har faktiskt lite betydelse att man kontaktar dem och påtalar att nu är ni i dröjsmål. Jag kräver att köpet fullgörs. Bestämmelsen om det här finns i tredje kapitlets andra paragraf och fjärde paragraf. Vi ska titta lite grann på de här alldeles strax. Man kan också häva köpet, och det betyder då om man då inte längre vill stå fast vid avtalet. Det vill säga att man som köpare, konsument, vill bryta avtalet. Att ett avtal hävs innebär att alla förpliktelser återgår. Det betyder att man återgår till en situation som om avtalet aldrig hade existerat. Om jag har betalat pengar så ska jag få tillbaka pengarna. Om jag har fått någonting så ska jag lämna tillbaka det som jag har fått. Så att vi helt enkelt kommer tillbaka till ett utgångsläge som om avtalet aldrig hade existerat. Det är det som hävning innebär. Och det här framgår av tredje kapitlets andra paragraf och femte paragraf. När kan vi då kräva hävning? För att det är nämligen ingenting som vi kan ta för givet att vi kan säga upp avtalet genom hävning. Utan då finns det olika situationer då vi kan kräva hävning. Dels så är det om dröjsmålet är av väsentlig betydelse för köparen. Framgår av tredje kapitlets femte paragraf, första stycke, konsumentköplag. Och väsentlig betydelse, det betyder att det har mycket betydelse. Det vill säga att det är nästan så att nu när säljaren är i dröjsmål så behöver jag inte den här varan längre. Kanske har jag till och med behövt köpa en annan vara istället. Det vill säga att funktionen, anledningen till att jag köpte den här varan, den finns inte längre. Det skulle kunna vara ett exempel på väsentlig betydelse. Man tänker sig ibland en situation där man köper en brudklänning till sitt bröllop. Och sen så kan den inte levereras förrän efter ens bröllop. Ja, det är ju väsentlig betydelse. För att, vad ska jag med den till efter bröllopet? Förmodligen har jag väl behövt köpa en annan klänning innan bröllopet. Och då har jag ju inget behov av den längre.
Här kan det vara bra att tillägga då att är det den typen av situation där du har ett väldigt tydligt liksom syfte med ditt köp och att det ska användas till just det här tillfället och du då känner att jag måste få den här varan senast vid det här datumet. Ja, men se till att avtala det från början. För då, om vi backar bandet till det där begreppet dröjsmål, så sa vi att avgörande för när en näringsidkare är i dröjsmål, det första kriteriet där är, har man brutit mot avtalsvillkoret som säger när varan ska vara avlämnad? Och då blir det också väldigt tydligt att säga att nu är ni i dröjsmål. För mig var det här viktigt, det har jag varit tydlig med och därför är det väsentlig betydelse och därför häver jag köpet. Sen är det så här att även då utan det här väsentlig betydelse kriteriet så kan man häva köpet. Och där blir det lite viktigt igen det här med att kräva att köpet fullgörs. För när du gör det, när du kräver att köpet fullgörs, alltså att ni står fast vid avtalsvillkoren och att du ska då få den här varan mot betalning såklart, så kan du också lägga till en tilläggstid. Då säger du så här, nu är ni i dröjsmål, jag kräver att köpet fullgörs och om varan inte är levererad inom den här tiden som då, ja, det ska vara en skälig tid. Du kan inte säga liksom om 3 minuter, så det är ingen skälig tilläggstid. Exakt var gränsen går, det vet jag inte, det får man väl titta på den praxis som utvecklas. Och här är det egentligen, tror jag, inte så stora skillnader mot den gamla 1990 års lag, så där borde man ju kunna titta på det. Det är bara det att jag inte har gjort det, helt enkelt. Men låt oss säga att vi säger att ja, men nu måste jag verkligen ha den här, så om en vecka så kommer jag tillbaka och då ska varan finnas här, annars häver jag köpet. Det vill säga att man redan då säger att nu kräver jag fullgörelse, jag lägger till en tilläggstid och annars häver jag köpet. Har man varit tydlig med det här, vill man vara extra tydlig i bevishänseende, skicka ett mejl med samma information, så har du något liksom att falla tillbaka på. Då kan du mycket lättare häva köpet sen. Då krävs inte den här väsentlig betydelse kriteriet längre. Vi tittar på alla de här alldeles strax här. Man kan kräva skadestånd också. Och skadestånd betyder ju att du får ersättning för en skada som du lider. Det vill säga att du får inte skadestånd bara för att det känns som att de ska straffas liksom för att de har gjort fel. Utan om du lider skada på grund av säljarens dröjsmål, då är du berättigad skadestånd, inte annars. Skadestånd skulle kunna vara till exempel att man har haft, alltså skada skulle kunna vara att man har haft tilläggskostnader nu då på grund av säljarens dröjsmål. Att man har behövt köpa något annat för att kompensera för att man inte har fått den här varan till exempel. Eller man har gått miste om någonting på grund av att man inte fick den här varan i rätt tid. Även här kan man säga att man kan grotta ner sig. För att verkligen förstå det här så skulle vi behöva också jobba med skadeståndsrätten först för att se skadeståndsrättens gränser enligt skadeståndslag. Och det pratar jag om i en annan lektionsserie. Men här tror jag vi nöjer oss med helt enkelt att kan du visa att du har lidit ekonomisk skada på grund av säljarens dröjsmål, då kan du få kompensation för den ekonomiska skadan. Viktigt att tänka på är väl dock i praktiken då att om du tycker att näringsidkaren är i dröjsmål och du känner så här, men nu vill jag häva det här köpet och jag kommer kräva skadestånd för att nu går jag och köper en annan vara. Du kan ju inte gå och köpa vilken vara som helst. Säg att du köper en bil och så får du inte den bilen och sen så i rätt tid och sen så tänker du att nej, men nu måste jag ha en bil för jag ska ju köra till Ullared och handla här i helgen. Och då går du och köper en Ferrari för 3,5 miljoner. Det är liksom inte rimligt så kanske om du hade köpt en mycket billigare bil innan. Alltså det där, den skillnaden däremellan kanske inte är det du kan kräva i skadestånd, såklart. Ja, men ibland pratar jag ju före det som kommer i mitt presentationsmaterial, men ersättning för utgifter, inkomstförlust, prisskillnad. Det kallas för täckningsköp, det där jag pratade om nyss med att man tvingas köpa något annat istället. Inkomstförlust skulle ju kunna vara att man har behövt lägga ner tid och energi på att liksom på
på något sätt kompensera för att man inte har fått den här varan, och då kan man ha förlorat inkomst på grund av det. Eller övriga utgifter. Kanske skulle det kunna vara att man har haft utgifter för att ta sig till och från affären ett par tillfällen för att kontrollera om varan har kommit eller inte och så vidare. Framgår 6 kapitlets 3-4 paragraferna. Så här ser vi att vi är mest i 3 kapitlet, men också i 6 kapitlet. Och 6 kapitlet innehåller många bestämmelser då om skadeståndet, och alla har jag inte tagit här. Så det var det sista i presentationsmaterialet. Jag tänker att vi då går in och tittar lite grann på 3 kapitlet och lite på 6 sen då. Här har vi då rubriken påföljde vid dröjsmål inför då 3 kapitlets 2 paragraf. Och det var här som här räknas påföljderna upp, men de definieras inte så mycket, utan här kan man bara säga att här säger man att man har rätt till att kräva att köpet fullgörs till exempel. Man har rätt till att hålla inne betalning. Sen inte så mycket mer om när och var och hur och varför, höll jag på att säga, vad de här betyder. Utan då får man sen gå in och titta på andra paragrafer också. Det var därför jag i mitt presentationsmaterial skrev till exempel då. För att redogöra, om du ska redogöra för att någon har rätt att hålla inne betalning, ja, då behöver du 3 kapitlets 2 och 3 paragraf för att förklara det. Ska du redogöra för fullgörelse, då behöver du 2 och 4 paragrafen. Häva köpet, 2 och 5 paragrafen. För det är i 2 det står att du kan häva köpet. Och det är i 5 som det kommer mer detaljer kring själva hävningen då. Och sen hade vi då, får vi scrolla lite grann ner till kapitlet om skadestånd här då, för det kommer efter kapitlerna om fel, för där har vi egentligen ganska mycket samma bestämmelse kring skadestånd vad gäller fel på vara och dröjsmål. Så här har vi då rätten till, alltså när har vi rätt till det? Vad omfattar skadeståndet? Vad betyder prisskillnad? Och så vidare. Så här kan ni titta lite mer om ni är intresserade i 6 kapitlet. Bra, det var det jag tänkte säga, tror jag, om påföljder vid dröjsmål. Och därmed är vi också färdiga med avtalsbrottet dröjsmål.